Och vi ska tala om den här färska undersökningen som visar att var tredje svensk kan för lite om källkritik för att kunna ta reda på om den här informationen på internet är sann eller inte. Ja, Elsa gästar oss nu som är internetforskare och Kristina är ordförande för organisationen Surfa Lugnt. God morgon. God morgon, välkomna hit. Tack. Ja, vad visar den här undersökningen egentligen? Vad är det vi är dåliga på? Att förhålla oss kritiskt till information eller är vi dåliga på att söka efter källor? Eller vad handlar det om? Ja, det är egentligen både och faktiskt. Och många känner ju också att de inte har koll. Att de inte riktigt vet hur man tar reda på vad som är sant och inte. Och att det är vanligare att äldre är osäkra. Och fler yngre har koll. Mm. Ja, hur resonerar de unga? Ja, men många är ju vana, kan man säga, vid miljön. Vid de potentiella risker som finns. Och det är ju en väldigt bra metod att öva sig på saker. Och det har många yngre då gjort. Tyvärr då ensamma, inte så mycket med tillsammans med vuxna. Och det vill ju vi ändra på då, med det här spelet. Kristina, ni har beställt undersökningen. Hur stort är problemet, tycker du? Problemet är ju stort. Ur många synvinklar. Men det är klart att om hälften av befolkningen inte vet hur man avgör om saker är sanna eller falska och inte tycker att de har kunskapen heller. Eller en tredjedel säger ju av befolkningen att de är oroliga och att de kan för lite för att de ska kunna ta reda på vad som är liksom sant eller falskt. Så är ju det ett stort problem eftersom det är liksom idag den självklara källan och informationen för både nyheter och annat. Mm. Ja, det är en filosofisk fråga, vad är sant så att säga, ytterst. Men vad är liksom problemet med att bedöma källor? Hur fungerar vår hjärna idag? Ja, alltså jag tror nog att hjärnan alltid fungerar på samma sätt. Så det kanske är mest att vi inte är så vana vid det här sättet att få information än så länge. Men det är klart att såna här gamla saker som att om det stämmer med vad jag tycker i allmänhet så har jag ju en tendens att lyssna mer på det. Men egentligen kanske man borde göra tvärtom. Att lyssna mer på de argument som känns det där stämmer inte med min människobild så där. Men så funkar vi inte och då behöver vi träna. Det är ansträngande. Det är ansträngande. Det här är verkligen ansträngande. Men vad är det här spelet då? Berätta. Mm. Det här spelet har vi i Surfa Lugnt tagit fram tillsammans med Telenor för att egentligen på ett roligt sätt få människor att mera börja reflektera över vad som är som rätt eller fel och framförallt hur man tar reda på sanningen. Så det är ju det är som att spela vilket sällskapsspel som helst. Mm. Vi är lite könsöverskridande här. Du får vara den här tjejen med skateboarden. Ja, det är jag gärna. Ja. Och då gör den här killen. Är det tärning inblandat? Nej, det är det inte. Men man turas om att svara på frågor. Och de frågorna handlar om såna här saker som kan vara sanna eller falska. Det kan vara såna vanliga rykten. Och de hittar man ju på jakten på sanningen. Om vem som helst kan ju gå in där och ja, om man behöver egentligen. Kanske spelplanen till exempel. Men då ska man ha sin telefon eller iPad. Ja, eller sånt där. Ja, det måste man ha. Här har vi en iPad. Nu har vi valt en frågekategori. Eller ska vi göra? Vi väljer internet. Då. Det kan vara bra eftersom vi är säkert dåliga på det. Vilken fråga som börjar med hur var den mest googlade i Sverige 2017? Ja, och då har man 60 sekunder på sig att kolla upp. Ja, men det här, och du ser ju svaret. Det här är ju rätt. Du tryckte ju, hon tryckte fel va? Jag vet inte vad du tryckte. Jag tryckte på hur gör man slime, stod det. Det var svaret. Precis, du har svaret och så ställer du frågan till någon annan. Jag var så smart. Ja. Och sen, så ska man inte visa svaret då för alla heller. Nu blev det ju lite fel eftersom vi alla kunde se svaret. Vi går vidare. Ja. Tar en ny här. Nu frågade jag det. Vad står sms-förkortningen Pokied? Ja, då ska vi ta reda på det. Ja. Då ska du googla. Ja, precis. Ja. Eller kanske kunna det från början. Jag startar klockan. Mm. Jag har inget att googla med. Men titta på vad kan du tänka dig om du använder dig av bokstäverna då och ser det som en förkortning? Nu ser jag just det på svaret också. Ja.
man kan konstatera att det inte ska spelas på en stor skärm, utan nej, var och en ska ha en enhet. Så. Jag var inne på poker, jädrar, felhand. Nej, men var och en ska ju ha sin telefon eller padda eller något. För själva vitsen med det här är ju inte att det ska kanske vara en test, det är ju mycket ni kan och förstår av förkortningar och annat. Utan vitsen är ju att just uppmuntra till att börja söka. Kan saker vara rimliga? Är de sanna eller inte? Och för som min generation, vi var ju vana vid lexikon då man visste att det man på något sätt slog upp var sant. Trodde man. Ja, trodde ju det. Ja. Och vi måste ju lära oss nu av de yngre att faktiskt vara lite mer skeptiska. Ja, de som har använt Google Translate och sagt något helt annat på franska lektionerna. Hur får man det där spelet då? Jakten på sanningen, det är bara att gå in och ladda ner och beställa. Det är gratis. Ja. Mm. Och dessutom kan man ju spela det utan spelplan. Man kan ju gå in på jakten.sanningen.se och bara ta frågorna. Mm. Har ni personligen gått på någon sån här falsk internetfakta? Ja, det tycker jag att jag har. Jag kommer inte ihåg faktiskt, om jag ska skryta lite, så var det ett tag sedan. Därför att sen så, och det har ju med det här övning i färdighet att göra, att när man håller på mycket så till slut så blir man lite så här, jag kanske inte ska dela just den här, jag kanske ska kolla upp först. Och jag tänker, jag träffade en polis på Rikspolisstyrelsen som berättade att de har 80 000 nu med anmälningar med svenskar som har glatt klickat i sina kontonummer när de har fått ett mejl som säger att du har vunnit den senaste. Dålig idé. Och då tänker man så här, det tar resurser från polisen, men framförallt är det ju en tragedi för människor som kapas. Mm. Att inte man kollar i det läget, vem kom det här mejlet ifrån? Och är det liksom verkligen sant att jag har vunnit den senaste mobilen? Tack för påminnelsen och tack så mycket för att ni kom hit. Elsa Dunkel och Kristina Axén Olin.